Det är fortfarande en stark arbetsmarknad och med stark efterfrågan på arbetskraft. Och det är många arbetsgivare som vittnar om att det är svårt att hitta den kompetens som de behöver. Men samtidigt så ser vi att den avmattning som sker i ekonomin nu börjar påverka arbetsmarknaden. Och för andra månaden i rad så kryper arbetslösheten upp. För första gången på länge så är det så att arbetslösheten är högre för kvinnor än för män. Och det handlar framförallt om den grupp utrikesfödda kvinnor som finns hos Arbetsförmedlingen och som har svårt att få fäste på arbetsmarknaden just i den här avmattningen. Ja, många av de kvinnor som har kommit till Sverige har låg utbildning och kanske också saknar arbetslivserfarenhet. Så det handlar om en kombination av insatser. Utbildning är viktigt, men det är också viktigt att komma ut på en arbetsplats och få praktik. Och här kan de olika subventionerade anställningar som finns hjälpa till att få ut den här gruppen på arbetsmarknaden.